står lite still när man vill och hänga lite om man vill. Men från och med nu så måste man alltså röra på sig. Dels för att det inte ska bli för kallt och dels för att vi inte ska ha för tråkigt. Så här får ni lov att dansa till Östersjön.
Oh,